bollen till Ulrika. Nej, men som sagt, jag säger att det är inte alls det bästa styrmedel som finns i lådan, eller det, men det är ett styrmedel. Jag ser jättegärna att vi har en diskussion om vi ska kunna få ut mer ur de där avfallsströmmarna. Det har jag inget problem med att ha en diskussion om. Men det här är ett styrmedel utav många som jag ser framför mig. Men för att komma tillbaka då egentligen till det jag tänkte och som Ulrika var inne på förra gången. Jag tror definitivt att vi borde titta mer på kraftvärmen och vi borde titta mer på hela kapacitetsfrågan. Problemet som har varit, ska man ju säga, det får viss självkritik, men det får också vara en viss förståelse, tror jag, från åhörarna, att hela energiöverenskommelsen är ju ganska stor. Det är ganska många delar. Vi har ju fortfarande inte betat av alla regleringsdelar. Vi sitter ju fortfarande med uppdrag till vattenkraftens myndigheter till exempel och annat. Det tar ju tid att genomföra allting. Skatteförändringar, det kan man ju nästan trycka på en knapp. Men rätt mycket annat har ju varit ganska stora processer. Och de då som har varit lite mer luddiga eller övergripande, som kraftvärmens villkor eller överföringskapacitet i nätet, har vi ju liksom inte riktigt kommit till. Vi börjar ju närma oss den nu. Jag hade jättegärna sett liksom en högre takt, men vi vet ju också att departementet har haft en ganska tuff arbetssituation. Så på det sättet tycker jag att man får ha lite förståelse för att vi inte har landat där än. Men det är ju det jag ser framför mig som nästa punkt. Men det är ju också upp till regeringen att sätta agendan. I dagordningen. Jag kan önska, men det är ändå de som sätter agendan. Absolut. Men vad jag inte riktigt förstår är att vi har inte kommit till fjärr- och kraftvärme än. Men ni har ju infört nya pålagor. Det finns ju nya skattepålagor. Ja, fast skatten var ju en, men vi har koldioxidskatten och vi har höjd energiskatt och så vidare. Det, som du sa, det var ju en knapptryckning. Ja, nej, men, och här finns det ju lite skillnader i vad som ingår i överenskommelsen och vad som inte ingår i överenskommelsen. För man tog ju också en ny nätreglering till exempel utan att stämma med fempartigruppen. Och man kan ju hävda att ja, nätreglering, det står att vi ska ha ökad överföringskapacitet och så vidare. Och kan man antingen tolka in det eller så kan man inte tolka in det. Och då valde regeringen att inte tolka in det. Så att här finns det ju liksom en gråzon om vad som ingår och inte, helt enkelt. Och det är väl därför det har skett olika tolkningar på olika ställen. Okay. Lotta? Nej, men det finns ett lite faktafel tycker jag vad det gäller avfallsförbränning. Jag träffade Svensk Skogsindustri igår och man pratar om att fibrer från skogen kan återanvändas 7 gånger. Sen går det inte att återanvända dem, utan då får man använda dem till att förbränna dem istället och använda dem på det sättet. Och då är det så att Sverige exporterar väldigt mycket av sitt fina fiber utomlands. Så vi bidrar egentligen till att man i Europa kan recycla, och där är man inte riktigt duktig på som vi är i Sverige. I Sverige är vi duktiga och recyclar de här 7 gångerna, och sen behöver man bränna det. Så det är inte problem med att vi inte recyclar på ett bra sätt i Sverige. Därför står det väldigt konstigt. Däremot om man driver den frågan på EU-nivå så är den högst relevant och en bra fråga. Sen vill jag ändå, fast jag inte ska gå in mer på det här, men man kastar ju inte en energiöverenskommelse med rötterna i papperskorgen. Men precis som med försvarsöverenskommelserna så behöver man ju tänka om. Det har ju hänt enormt mycket i den här branschen på de här åren som den har funnits. Så då behöver man ju tillsammans komma fram till nya ståndpunkter, hur man möter nya utmaningar. Precis som man gör vad det gäller säkerhetsläget i Sverige och den utmaningen. Och elnätet kontra säkerhetsläget är också något som man behöver titta på, och det har vi faktiskt inte gjort tillräckligt mycket tycker jag, och där tycker jag inte heller vi ska komma sen i efterhand och säga att vi var naiva och tänkte inte på det, för det är korkat. Tack. Monica. Nej, men energiöverenskommelsen, den gäller ju, och det hoppas jag verkligen att den kommer fortsätta göra. Sen så det är klart att det fortsätter arbetet med den. Genomförandegruppen ska ha ett möte idag, vet jag, senare 1. Så jag menar, arbetet fortsätter. Och sen är ju kraftvärmen är ju en viktig del också för att lösa den här problematiken som finns. Så det är klart att där måste man jobba vidare med den frågan med i energiöverenskommelsen, hur man går vidare. Absolut. Så här har ju kommit upp massor av idéer och förslag på vad man kan göra, den här matrisen som Pernilla gjorde till exempel. Och det är klart att vi i politiken måste ju göra vårt jobb i det som behöver göras för att underlätta, göra det bättre. Myndighetsstyrning, lite det Rickard var inne på, hur styr vi myndigheterna, vad är myndigheternas uppdrag. Sen är det här med tillståndsprocesser, det är krångligt. För det är inte lätt att säga att det ska gå väldigt snabbt. Behövs det, vi var inne på en grön gräddfil. Hur många tycker att det ska till en grön gräddfil i tillståndsprocesserna? Jag har inte tänkt på här, det. Hur många tycker det? Kanske inte just grön. Total, ni var inne lite mer på att överlag behöver kortas. En stor reformering, men några här vill ha en grön gräddfil.
Som ni säger, vi har varit inne på väldigt många olika lösningar. Det är komplext, det är frågan vad som hör ihop med någonting annat och i vilken ordning saker och ting ska göras. Och så hänvisade du till nätkapacitetsutredningen som tar ganska litet scope i alla fall om tillstånden, men det var en liten del. Behövs det en samlad större kapacitetsutredning som tar det här helhetsgreppet som alla under hela dagen har diskuterat? Upp med en hand, behövs det? Kanske. Om ni får väldigt mycket input från det här arbetet som vi kommer göra med samling för nätkapacitet som underlag för det, kommer ni ta det vidare då? Härligt. Behövs det en nätkapacitetsutredning? Ja. Halvt, ja. Beroende på vad som läggs in i den så behövs det en sådan. Ja, exakt. Vi ser ju väldigt mycket fram emot att fortsätta den här dialogen med er. Vi vill vara konstruktiva och hitta vägar fram tillsammans. För det är ju som sagt, det är en akut fråga. Stort tack för ert engagemang och för att ni kom. Så ska vi ge en applåd till båda panelerna. Tack. Då skulle jag vilja be Pernilla komma upp igen. Yes. Ja, vad säger du om diskussionen? Nej, men det har ju varit på många sätt lärorikt. Det är väldigt många olika perspektiv och mycket liksom, engagemang också dessutom i frågan. Jag tycker det är så roligt att höra de olika delarna av samhället liksom, prata om den här frågan utifrån sina infallsvinklar. Så det känns jättelovande för den fortsatta processen som jag tänkte att jag skulle avrunda lite med här idag och berätta lite om hur vi tänker ta det här arbetet vidare. Som några av er säkert noterade förra året så skrev jag tillsammans med några av er som är här idag en debattartikel där vi uppmanade regeringen till att ta upp ett runda bordssamtal om nätkapacitetsfrågan. Sen drog ju regeringsbildningen ut på tiden så det har liksom inte varit ett vanligt år. Och än så länge har vi inte sett något riktigt initiativ i de här frågorna. Och då tänkte vi att ja, men då tar vi saken i egna händer och startar upp en samling för nätkapacitet. Med ett brett deltagande från de berörda aktörerna. Och det är det vi gör här idag. Vi tänker starta upp här idag och vi tänker fortsätta den här processen och bara vidare lite i att hitta lösningar. För syftet är att hitta lösningar. Och utifrån den här tanken med matrisen jag hade då, kanske att bygga vidare på det. Så, ja, men vad är det som vi behöver göra? Vem bör göra? Vilken aktör? Är det myndigheter? Är det energiföretaget? Eller är det andra aktörer som behöver agera? När ska det göras? Och också hur, det vill säga vilka förutsättningar behövs för att det här ska vara möjligt att göra så att vi vet hur vi ska göra det här. Och vi tänker oss att vi försöker tillsätta som en snabb utredning i workshopformat där vi faktiskt tillsammans tar fram en lista på åtgärder som vi sen i slutändan kan lämna över till regering. Och om vi har riktigt tur så har regeringen också tagit ett initiativ, kanske tillsatt en elnätsöverenskommelseutredning eller något annat sånt forum som kan vara mottagare av det här och få en bra start i arbetet. Så här ser processen ut. Vi är ju i slutet av april nu och här idag så har vi då första liksom dialogmötet, en uppstartsmöte. Det är det vi snart har avslutat här. Vi tänker oss att vi sen kallar till ytterligare ett möte innan semestrarna, kanske då i lite mindre format, men där vi verkligen då i workshopform, det kan vara flera workshops som jobbar kring att liksom borra sig ner i de här lösningsfrågorna för att just svara på de här olika frågorna. Och vi har satt ett datum för det nu, den 25 juni. Vi kommer att gå ut med ett mejlutskick till alla er där ni får nominera in personer till den här workshopsessionen. Och tanken är ju att det verkligen ska vara att jobba fram de här lösningsförslagen vid den workshopen. Och att sen då kunna ta fram en bruttolista så att vi till hösten, i början av hösten, kan samlas för att gå igenom den här åtgärdslistan och också då förhoppningsvis kunna överlämna det till regeringen eller kanske en offentlig utredning. Vi får se vad formen blir för det. Men då är ett lite större format igen med en stor konferens. Så det här är det förslag till process som vi tänker jobba utifrån och hoppas att ni vill vara med era organisationer. Det behöver inte vara ni personligen, det kan vara andra som ni tycker är lämpliga att föra in i den här processen. Och vi kommer som sagt att gå ut med ett mejl till er så att ni får information om det. Ja,
Med det så får jag tacka för ert stora engagemang här idag. Det har varit en bra start tycker jag på den här processen. Jag känner mig liksom lite påfylld med inspiration för den här fortsatta processen. Och önskar er hjärtligt välkomna till kommande träffar inom nätkapacitet. Tack!